ska härleda formerna för dubbla vinkeln på sinus- och kosinusfunktionerna. Och alltså någon snygg identitet för sinus 2 gånger en vinkel eller ett tal. Okej, förutsättningarna då är följande tre. Additionssatsen för sinus och för cosinus samt trigonometrisk etta. Nu kör vi. Sinus 2a är lika med sinus a plus a. Därför att a plus a är 2a. Det behöver vi knappast motivera så mycket. Och ska vi vara så busiga så vi kör ett rött och ett svart a här. Behöver jag inte göra, men jag kan göra det om jag vill vara så här extra pedagogisk. Okej, det här då, enligt denna identitet som gäller för alla A och B, är lika med, ja, nu sätter vi istället för B in vårt röda A här, eller hur? Då får vi sin A cos, cos A plus cos A sin A. Så jag ersatte det här B-et med ett rött A. Det skulle gälla för alla A och B, men då gäller det ju för A och A också. Okej. Okay. Nu möjligen med hänvisning till kommutativa lagen. Så är sin A cos A det är lika med cos A sin A. Så att det här är lika med sin A cos A plus sin A cos A. Och nu behöver jag inte skriva det med rött längre. Och vi ser att det här är lika med 2 sin A cos A. Och det byggde på identiteter som gällde för alla A. Alltså gäller även detta för alla A. Att sin 2A är lika med 2 sin A cos A. Och där har vi dubbla vinkelidentiteten för sinusfunktionen. Ja, exempel tar vi ett annat klipp. Vi tar bara härledningen. Nu ska vi kika på cosinus och dubbla vinkel istället. Och vi gör det enligt exakt samma modell. Cosinus 2a, det är lika med cosinus a plus a. Som enligt 2, identitet nummer 2, är lika med, ja, då byter vi ut vårt B här mot vårt röda A och får cos A cos rött A. Och så får vi minus sin A sin rött A. Och att det där A är rött, det är bara för att vi tydligt ska se att jaha, det är det där B-et som vi har bytt ut. Det har förstås ingen matematisk betydelse. Så i nästa rad skiter vi i det. Vi skriver det här som cos kvadrat A minus sin kvadrat A. Och vi skriver faktiskt upp den här borta. Cos 2A är lika med cos kvadrat A minus sin kvadrat A. Men nu är det inte nog med det. Vi har en tredje identitet här, trigonometriska ettan. Och jag kan till detta nu lägga till ett och dra ifrån ett. Eller hur? Så jag gör det. Cos kvadrat A minus sin kvadrat A plus ett minus det här, som ju också är 1, som
Med hänvisning till identitet nummer 3 gäller även den här likheten. Nu ska vi se, vad har vi gjort här med det vi hade? Jo, vi har... adderat 0, eller hur? Skriver du om det här lite grann? Ta bort den här parentesen, byter tecken och klaffsar lite så får vi cos kvadrat a minus sin kvadrat a plus 1 minus sin kvadrat a minus cos kvadrat a. Tjoff, tjoff, de försvann. Kvar blev det 1 minus 2 sin kvadrat a. Och det är vårt andra sätt att skriva den här identiteten på. Och sitter det nu någon hemma och kollar och tänker, aha, men varför skrev du plus 1 och minus trigonometriska ettan? Varför inte tvärtom? Ja, just det jag ska göra i nästa steg. Nu är jag så ful så jag faktiskt suddar ut den här delen av redovisningen för att slippa skriva om allting så det tar för mycket plats. Och vi gör så istället. Då har vi ifrån den här identiteten då, ifrån det här uttrycket, så har vi subtraherat 1 och sen adderat 1. Vi har alltså fortfarande inte ändrat det här uttryckets värde, så likheten gäller. Om vi nu istället städar upp detta så får vi cos kvadrat a minus sin kvadrat a minus 1 plus sin kvadrat a plus cos kvadrat a. Städa, städa. De försvann och vi får 2 cos kvadrat a minus 1. Vilket är det tredje sättet att skriva det här som jag tänker ta upp. Så, sammanfattningsvis då har vi att sammanfattning sin 2a är lika med 2 sin a cos a, och det gäller för alla a. Cos 2a är lika med cos kvadrat a minus sin kvadrat a, som i sin tur är lika med 1 minus 2 sin kvadrat a, som i sin tur är lika med 2 cos kvadrat a minus 1. De här är inte dumma att ha i huvudet. Tack för att ni kollade. Hej då!